berätta, snälla. Är du skön i skärter? Aldrig. Hej, välkomna till hem till mig. Idag ska vi fira. Vi får så. Du får inte spå. Hon får du bästa sen då. Ja, men, okej, vlogg nu allihopa. Hejsan, hejsan, välkommen. Jag vill att vi ser om hon klarar inte av det. Ja. Grattis förskott, Liva. Tack. Nej, vi vill att jag förstår. Jag ligger där och tar det bra och jag fläktar henne. Har du det bra? Du får ju sluta liksom. Åh, oh, gud. Alltså helt ok. Jag får fan ansträngd. Nu är vi här då. Ahoy! Vlogg! Jag är bara med min vlogg igen! Nu ska vi plocka lag till Barda. Kör en Barda-lek. Men idiot, den där ska vara godis. Men jag sa inte jag lånar. Här kommer pizza. Tja! Här kommer pizza. Oj, ta bort allting. Ta bort den där bögliga. Ta bort ljus. Ta bort den bögliga ljussaken. Oj, vad fan. Selfie! Vad är det på åt nu, jävlar? Oh my god, Maria, what's up, good love? Marina, Orlina, try Maria! Det är så okej. Vill jag ta ditt fart? Hej på, följ på Instagram. Link down below, link down below! Link down below! Mot Ebnas. Tjena! Nu ska vi leka bara det här och... I'm ready. Vi är 10 år. Vi är peta av om ni inte visste det. Vi är födda 2012. Jag knackar på. Petsson. Men du är så jävla ovärdig. Jag får fortfarande min svenska, men du vet inte. Varför insomma du var nu? Nice. Lilla av Nile och Ebna. Vad gör du? Hej, jag får till Bad Games. Jag är Nuna. Och jag är Lena och Onda. Här håller jag på att byta om lite grann. Har lite olika maskerader. Maskerader kör. Ja, vänta! Let the Bad Games begin! Nu kör vi, kolla, är du redo? Ja, fan. Nu kör vi, Nuna! Den springer så man får se en dingla eller? De blir rädda. Milla är så jävla rädd. Håll upp grinden. Håll upp grinden. Akta, de kan bita, Sina. Jo, det gör de. Det kan de så jävla säkra. Jag vill att ding ding ding. Ja. 3 av 5 nässprayer. Åh, oh, vilken fin bild det var härifrån. Vad det var i kottin? Benny! Ja, det var helt grönt. Nej, kolla min rumpa, den blir fett tajt. Men öppna dörren för i helvete. Åh, min arm. Hey! Hjälpa, nu är jag hemma precis från skolan. Det är då fredag som jag såg 2 klipp sen. Och jag ska vara hemma, träna lite, käka lite. Inte käka, men ja. Och sen ikväll ska jag hem till Julia, men ni får se det snart. Men jag bara startade upp den här vloggen, för jag har inte gjort det. Jag började ändå den här vloggen igår. Jag tänkte bara vlogga lite den här helgen. Kanske lite på måndag. Alltså får se hur mycket jag vloggar. Så hoppas ni var hemma helt enkelt. Och så... Ja, ha det så bra. Så, nu står jag här 5-6 timmar senare. Vad är jag på mig? Ja, tjock kofta. Neonrosa one piece. Eller så här, vad heter det? Playsuit. Rosa ux. Och en resväska. Var ska jag? Hem till Julia en natt. Woho! Gå så jävla nice. Nu är vi här i Julias... Vill du låna med? Ja. Hej! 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 Vilket fina drick.
människor. Alltså jag hatar min röst, jag går typ in i det ibland. Ja, alltså fan, du snackar inte såhär. Man kan ju skatta... Vänta, ta bort den där. Det var ju fint. Åh, oh, gud vad fint. Jag måste skriva. Vad fan säger du? Nej, nu åker vi runt här, cykla lite. Man vet inte som är bekänd. Vad rockar den ens? Rockar den? Halv tre. Fast nu är det ljus ute. Jag ser inte klockan. Varför inte du? Jag måste inte ansiktet så jävla äckligt. Vad mer då? Jag försöker vara med. Har ni smink på er? Ja, lite. Inte, jag måste ta bort min. Det här är bara just from memory. Ja, men jag ska bara ta bort min. Men, alltså vilken fantastisk soluppgång. Det är mycket finare på, alltså, i verkligheten. Men kolla vad nice. Jo, jag är det. Jag kan inte ens... Jag tror det kommer en bil. Jag kan inte ens med ord beskriva min trötthet just nu. Nu är det lördag som vi tog på förra klubben när vi gick från Julia. Och klockan är 18. Och hemma nu har sovit massor och liksom så här vilat. Så är det 8 timmar totalt i natt och jag är inte ens fan lika trött som jag var innan. Vi dygnade ju i natt som ni kanske märkte. Vi upptog selfies på morgonen och allt. Alltså det var jättekul men nu är jag så jävla seg. Men jag ska inte hädda nu i alla fall. Så ja, vi får se vad det blir liksom idag. Jag får mig gräv. Oh my god! Du är inte på riktigt. Nu kommer vi vräkt där. Kan ni gå? Jag förlåter inte dig. Hej Michelles vlogg. Hej. Hej. Älskar. Hedda, jag lovar den där tjejen att vara min fitta på grillen. Just det, hallå. Yeah. I välaste land på jord. Jag vill leva, jag vill dö. Det är skitstelt. Det sitter här på lacken där bort. Sätter vi på det som nationalsång och bara party för fan. Sveriges nationaler. Polen. Du är tyst. Vad händer med kameran? Serika sjö. Vad är det då? Bara höj. Vad har du för kommentar på det här, va? Va? Filmar du? Ta bort. Söndag är lika med helgen är slut, är lika med Michelle ska bara lägga hemma på Netflix och vila upp. Är lika med vloggen är slut. Jag ser färre ut, bara I don't give a fuck. Det här var en vlogg, hoppas ni tyckte om den. Ge en respons för det så vet jag att ni tycker om dem här. Och då är det söndag då, jag får sommarlov på onsdag. Alltså kommer jag sommarlov, alltså massa roliga vloggar. Men jag kommer få se för jag kommer inte vlogga sig varje helg. Det kommer lite mer oregelbundna jag vloggar. Men om ni vill ha en massa vlogg så får ni jättegärna kommentera vad som helst, fast ni vet. Men hoppas ni har, oj, nyckel på den här hållet. Hoppas ni inte om vloggen så hörs nästa.